Att ge någon kredit, Pontus? Eller ska jag säga fimpen? Hur som? Det betyder att man ger någon sitt fulla förtroende. Och ja, du verkar inte ha förstått det. Det råkar vara så att vi på Bedmaster Incorporation har gett dig väldigt mycket förtroende. Tyvärr kan jag inte säga att du visat på god ton och hedrat vårt avtal. För du är väl medveten om att när man tar kredit så brukar det oftast betyda att personen man tagit den av vill få tillbaka. Men vi på Bedmaster Incorporation är inte omänskliga. Vi kan rätta vara generösa. Det här är ett sånt tillfälle. Du har 24 timmar på dig idag. Du, glöm inte 12% ränta. Ja. Hej, jag kommer från Försäkringsexperten AB. Jaha. Ja, det är så att vi har ett erbjudande just nu som gör att du kan tjäna stora pengar. Säg mig, hur många gånger senaste året har du haft inbrott? 3 gånger. Men då skulle vårt erbjudande vara perfekt för dig. Det gör att du kan tjäna stora pengar i det. Och om jag bara fick komma in så skulle vi kunna gå igenom detaljerna lite snabbt. Så skulle du se att det löser sig. Visst, kom in. Jag har precis satt på kaffe. Vill du ha en kopp? Ja, absolut. Under de här 3 försöken så... Du måste ha förlorat en hel del pengar. Har jag inte rätt? Jo, du är helt rätt. Du ska inte ta det personligt. Jag har tänkt jävligt mycket på det där budet. Du ska hedra din fader och din moder då det må gå dig väl och du får länge leva i ditt land. Vad betyder det? Betyder det att jag ska göra som de vill? Jämt? Jag vet inte, men alltså, vad du än tror, jag har inte gjort någonting. Du dealar? Alla dealar. Kanske. Men som jag sa, du ska inte ta det personligt. Men vad är det om? Så jag har vaknat. Bra. Måste du göra det nu? Du behöver inte städa jämt. Men jag ska sluta nu. Jag hade faktiskt en jävla skitdag igår. På dig och hoppa upp ur sängen. Stäng av den där jävla mobilen. Jag sa ju att jag haft en hård natt. Skitdag. Visst. Men skit i det där nu. Hur många gånger ska jag behöva säga åt dig? Du jobbar faktiskt inte här. Nej, visst. Jag kanske inte behöver hos någon jävla gris. Du, grisar betalar inga räkningar. Men fan, Abbe!
kan ju för fan inte hålla någonting du lovar. Och vad fan ska det där betyda? Men du ska ju se att du får oss bort från det här jävla landet. Men vem har sagt något om att komma härifrån? Men vad är det du vill då? Säg som att ta ditt jävla ansvar kanske. Ja, det är mer som tjänar pengarna här då egentligen då, va? Men vart ska du? Hem. Du, ska ta dina planer och stoppa dem någonstans. Vi kan väl prata om det här? Men dra åt helvete! Men jag lovar, jag har inte glömt. Pimpan! The butt! Tyck det alltid det passar till dig. Sätt dig! Det här är en lista på våra klienter som har köpt av oss det senaste halvåret. Hur många är dina? Inte många. Och jag ska berätta för dig varför. För att du är en gambler. Kort, roulette. I guess you could say a little dealer's choice. Detta är ett problem. Och vi inom organisationen har bestämt oss för att göra vissa nedskärningar. Och vi måste tyvärr låta det gå. Det finns ingen anledning att bli upprörd på oss. Jag tycker du ska lugna ner dig och ta dina problem någon annanstans. Ali, visa vår vän ut. Du kan gå själv. Nej, men ta det lugnt. Ta det lugnt. Jag tänkte bara kolla om du hade något. Oh, jävla otur. Så då har du inget då? Nej, det har jag inte. Hej. Hej då.
är det något viktigt som säger något. Hej! Ja, hej pappa. Du, om ikväll. Jaha, du förstod det. Ja, vi kan inte vara hemma hos Pontus. Vi får vara hemma hos mig istället. Jag ska prata med honom. Nej, du ska inte prata med honom. Ja, men vi ses ikväll då. Ja. Hej då. Hej mamma. Ja, nej, det är bra. Ja. Nej, jag kommer ikväll. Du, jag har en överraskning till dig. Ja, det är en överraskning. Ja, nej, men det får du se. Ja, nej, men vi ses ikväll. Nej, jag har inte glömt. Nej, jag har inte glömt din födelsedag på onsdag heller. Jag kommer vid 17:30. Mm, puss. Ja, jag har betalat arbetarna. Ja, jag ska fixa en ny trädgårdsmästare också. Ja, men vi ses ikväll då, mamma. Älskling! Snälla! Vänta!
scenen. Visst. Grattis. Förlåt. Men kom hit då, dummer. Förlåt, det är bara en grej jag måste göra sen, men det är ingen fara ännu. Den är vacker. Jo. Helt underbar. Du, jag har fixat så vi kan dra härifrån nu. Härifrån? Ja visst, Hawaii eller Portugal, vart du vill. Pontus, vad fan ska jag göra i Portugal? Det behöver ju inte vara Portugal. Vart du vill. Tänk på det. Precis vart du vill. Men jag vill vara här. Mamma och pappa, alla bor här. Ja, men det här är ju vad vi har velat hela tiden. Våran dröm. Vad du har velat. Jag vet inte, Pontus. Nej, det går inte. Jag kan inte åka någonstans. Ja, men var inte så jävla negativ. Har du någon aning om vad jag har gått igenom för att vi ska kunna åka? Men vad är det du vill då? Ska du skaffa hus, barn, hela det kittet? Men det är inte jag. Vad du har gått igenom för att du ska kunna göra det här. Allt är hela fan bara om dig. Och vad är det för fel på ett sånt liv då? Helvete, nej, jag måste dra. Jag kan förklara. Förklara? Kan du förklara? För jag behöver ingen jävla förklaring om det här är vad jag tror att det är. Ta det nu lugnt, jag behöver verkligen den här påsen. Jag kan förklara sen, men just nu har jag verkligen inte tid att. Ta den. Jag vill fan aldrig se dig igen. Ja, men jag förklarar sen, jag måste dra. Dra! Stick, försvinn! Thank you.
Ja, hej mamma. Nej, det är klart jag inte har glömt. Ja, men jag är redan på väg.